Sen är brallorna tvåa, kommer vi stå i det, Mattias snälla. Och så är det Niklas Hallåsen som är den andra. Samen är den andra. Och så är det Simon och den andra. Och så är det Mattias snälla. Det är Mattias snälla. Det är Niklas Hallåsen, det är Simon och den andra. Och det är Kristian Eskalin. Så är det den fina, Samen och den andra. Sen är Mattias snälla. Men han kan säga att det är fett. Det är Mattias snälla. Jag ska ta det här snälla. Samen då med Niklas Hallåsen. Det är Simon och den andra. Det är Kristian Eskalin. Och den andra.